Tänkte bara innan vi vet det, börjar. Vet ni på programmet vem som knäppte Palme eller? Det håller vi tyst om. Det håller vi tyst om? Okej. Okay. Du kan bara hosta om det är Christer Pettersson. Nej. Inte Kennedy heller. Okej, okay. Jag förstår. Du Klara, berätta utredningskriminologi. Mm. Vad handlar programmet om? Ja, det handlar ju om brottslighet och att kunna analysera den. Mycket om varför människor begår brott, hur vi kan förebygga brott, olika typer av brottslighet och hur man gör undersökningar och kan undersöka brottslighet. Mm. Vet du varför det här fascinerar dig? Nej, men jag har alltid varit intresserad av just brottslighet och vad det är som gör att vissa hamnar där och vissa inte hamnar där. Så att lära sig mer om olika teorier om det är jätteintressant. Mm. Högskolan i Gävle då? Vad var det som valde att du valde just Högskolan i Gävle? Jag kommer från Gävle. Så att det blev naturligt att jag kollade vad det fanns för kurser och, eller vad det fanns för program och så. Och sen så är det ju bara Gävle som har just utredningskriminologi som är mer inriktat på utredning och den praktiska biten. Mm. Du bor i Gävle, du pluggar på distans. Kan du ändå säga hur det är att studera i Gävle? Ja, jag tycker det är jättebra. Eftersom att jag bor här så kommer jag ofta till skolan. Vi har ett jättefint bibliotek som jag brukar sitta och plugga i. Och jag tycker att lärarna på skolan har varit jättebra. Mm. Finns det bra och dåliga sidor med att läsa på distans? Alltså måste man ha självdisciplin för att sitta hemma och plugga? Ja, men så är det. Det finns ju mycket som kan störa en när man är hemma, mycket annat att göra. Men då kan man ju åka och plugga någon annanstans. Liksom. Mm. Det är många som drar paralleller ändå mellan kriminolog och den uppsjö av krimserier som finns på alla tillgängliga plattformar och kanaler nu för tiden. Vilken är din favoritkaraktär i en krimserie? Ja, jag brukar faktiskt inte kolla på krimserier, så jag har ingen favoritkaraktär. Jag brukar mest kolla på olika dokumentärer. Är det här helt sant? Det är helt sant. Du är alltså en som inte kommer från krimserieträsket? Precis. Mm-hmm. Vad tycker du är mest spännande med att läsa utredningskriminologi? Men det är alla de olika kurserna och att man får en väldigt bred bild. Den mest spännande kursen som jag har läst är den jag håller på att läsa just nu, skulle jag säga. Vilken är det? Forensisk psykologi. Forensisk psykologi? Ja. Wow. Kan du utveckla det? Vad handlar det om? Vi läser mycket om förhörsteknik. Hur du håller i förhör. Hur du förhör barn till exempel. Vad hoppas du på att den här utbildningen ska ge framöver? Vad drömmer du om att jobba med? Mitt drömjobb är väl att jobba som utredare inom polisen. Utreda brott? Ja. Mm.